Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och idag är det dags att jag har en liten review på min Samsung Galaxy S9. Lite specs på den först, gå igenom utsidan och hårdvara, både mjukvara. Och sen även då mina erfarenheter av den, hur jag har uppfattat den här veckan jag har haft den. Så jag tänker att jag börjar med utsidan som vi brukar göra. Så som vi ser så är den väldigt lik Samsung Galaxy S8. Den liksom har den här Infinity skärmen som drar sig ut på sidorna här. Det är liksom väldigt små kanter och sen böjer sig skärmen också ner i sån här edge display, alltså att skärmen går ner på sidan lite där, vilket då får den att se ut som den liksom fortsätter väldigt långt. Och sen har vi olika sensorer där uppe. Det är bland annat en iris scanner, det är en front facing kamera, även en högtalare och lite andra så IR-sensorer. Sen kan vi då kolla på botten och undersidan, så ser vi där att det är hörlurstaget är kvar, 3,5 mm taget, så det är bra. Man kan alltså fortfarande plugga in sina gamla hörlurar där. Vi har USB-C-uttag i mitten, mikrofon och sen även då högtalare som ser då lite annorlunda ut. Jag vet inte hur exakt bra fokus vi kan få, men det liksom går in lite där, några millimeter in till själva högtalaren där de börjar hela grillen. Min färg jag köpte då var i blå, men det finns även något lila och svart att köpa här i Sverige just nu. Det kommer säkert att utökas efter året. Så den här blåa färgen är väldigt snygg. Vi ser att den ändrar färg olika beroende på hur ljuset träffar den. Det som skiljer sig åt designen just då mot S8 är att fingeravtrycksläsaren nu är placerad under kameran, vilket då gör det lättare att hitta den i och med att den är i mitten av mobilen. Men fortfarande då är det väldigt lätt att komma åt kameran och få liksom fettfläckar där från fingeravtryck och så vidare. Vi har fortfarande kvar pulssensorn här, där man kan märka puls och syremättnad samt och blixt. Ja. Yeah. Samsung-loggan där. Och Sverige då, mobilen verkar ha fått en ful logga där, som Juice-logga, vilket då tyder på att liksom, eller säger att den klarar av två simkort. Men väldigt dumt och väldigt liksom dåligt estetiskt val att placera den där, i och med att den tar upp så pass stor plats. Den är stor och tar mycket fokus från designen på den mobilen, tyvärr. Sen har vi då även lite så här fadat text här med sådana vanliga CE-märken och så vidare nere. Det är svårt att se för er, tror jag. På sidan då, på vänstra sidan, så har vi volymknappen som är då en, så plus minus, och sen även då Bixby-knappen som endast går att liksom styra med Bixby till. Det går att stänga av, men det går inte att liksom mappa om det till en annan funktion, vilket jag gärna hade sett. På ovansidan av mobilen så har vi då där man kan ha den dubbla SIM-korten. Vi har även då en mikrofon. Och sen på den andra sidan har vi powerknappen. Knapparna fladdrar lite, samma ungefär som S8. De sitter inte lika stabilt som på till exempel iPhone 10, men ändå fullt, det känns kvalitet. Men det hade varit bra om det liksom hade varit helt fast. Så det är väl i princip hela det. Vi kan snacka lite om vilka upplåsningsmöjligheter den har. Så det nya med S9 är att den då kan kombinera både ansiktsigenkänning och iris-scanning på en gång när man låser upp. Så om vi nu låser upp mobilen, så såg jag att det blev en röd lampa. Och den kollade upp på, efter både irisarna samt ansiktsigenkänning kombinerat då, för att få säkrare och snabbare upplåsning. Det går att ha enskilt iris-scanning och ansiktsigenkänning separat, men jag har valt att båda. Och den fungerar faktiskt väldigt bra. Den går, jag skulle säga att den går faktiskt snabbare än Apples Face ID. Fingeravtrycksläsaren också för att låsa upp den. Så som fungerar väldigt bra, den är jättesnabb, och så man behöver liksom bara lägga på sitt finger där. Nu har jag mitt högerfinger, men så fort jag liksom lägger på det så låses den upp. Man behöver inte trycka någonstans, det bara går direkt in. Vilket är väldigt smidigt och fungerar i alla lägen. Och ljudet av, vad skiljer sig där mellan S8 och S9? S9 har nu stereo-högtalare, så väldigt bra när man kollar på filmer, Netflix, YouTube, lyssnar på Spotify direkt då från mobilens högtalare, så låter det nu mycket bättre och man kan få lite högre volym också än tidigare års modeller. Skärmen är densamma, det är en 5,8-tums skärm, 570 ppi, väldigt liksom tät pixelensitet på den, ser väldigt bra ut och färgerna liksom sticker ut väldigt mycket. Och ja, verkligen en bra skärm. Det går att dra ner liksom upplösningen också på den i inställningarna om man inte vill ha den, om man vill spara på batteri helt enkelt, och kan nöja sig med lite mindre upplösning. IP-klassningen då för vattentåligheten, så har den IP68. Så den liksom, det ska tåla, och man ska kunna tappa den i vatten utan att den ska liksom ta skada av det. Men ja, det får man ju själv avgöra hur mycket man vågar köra just med vatten i närheten. Sen kan det då, i och med att det är glas på baksidan,
Sen har det aluminium på kanterna runt. Men glaset gör ju då att den kan ha trådlös laddning, vilken också stödjer. Så funkar den här trådlös med Samsung Fast Wireless. Så både snabb trådlös laddning och snabb trådad laddning. Så det går väldigt snabbt att ladda den här mobilen, vilket är mycket positivt. Vi kan kolla då på lite specs. Den har då CPU, det är en Snapdragon 845, så den är liksom väldigt rapp och så. Liksom det är jättesvårt att så här urskilja skillnader mot hur S8 och S9 var. För det, de mobiler blir så pass bra idag att det är väldigt svårt att märka de här prestanda skillnaderna. Men den har samma RAM som S8 4GB. Och den är en rapp och pigg mobil, det är så enkelt där det. Batteriet då, 3000 mAh batteri, så ungefär samma tid som S8 kan man räkna med. Det är liksom, det räcker en dag, sen behöver man ladda den. Speciellt om man har på den högsta upplösningen på skärmen då, så drar det mycket batteri. Så ett tips för att spara är kanske en svart bakgrund och dra ner på skärmstyrkan och så vidare. Kameran, 12 megapixel kamera, som då har den här dual aperture, så den anpassar, om det är ljust ute så öppnar den upp sig, om det är, eller tvärtom, så blir det mindre ljusinsläpp. Det kan styra, och är det mörkt ute så tar den in mer ljus. Det kan man styra också själv om man går in med kamerappen. Sen går man in då i pro-läget. Så ser vi där, om man trycker på 1.45 den, så kan man styra där f2.4 eller f1.5. Så när det är 1.5 så har den öppnat upp sig ganska mycket. Vi ska se om vi kan få fokus på där. Och om vi då ändrar om det till 2.4, så ser man att den liksom stängt sig. Så väldigt bra mörkerbilder och väldigt bra liksom dagsfoton också ute när det är bra. Så en jättebra kamera, bland de bästa som finns ute just nu. Lagringsmöjligheten här i Sverige kommer då med 64 GB. Man kan också ha då stöd för minneskort upp till 400 GB. Så mycket bra kamera. Den kan även spela in då i 4K 60 fps. Så min slow motion video i början där, så spelade jag faktiskt in då med min Samsung Galaxy S9 i 4K 30 fps. Spana in den om du vill ha en sån här videotest av den. Den kan även då spela in i slow motion, super slow motion, vilket är ganska häftigt coolt att testa. Så 960 fps i 720p, så inte jättebra upplösning, men när man väl lyckas få en bra slow motion film, så blir många imponerade. Och jag skulle säga att det funkar bäst på när man, om man gör tricks eller om man har en hund till exempel, sådana lite häftiga rörelser. Annars är det liksom väldigt svårt att fånga just den, i och med att det är bara 0,2 sekunder där verkligheten spelar in. Så man måste verkligen liksom ha tur att den verkligen spelar in just den sekvensen man vill. Men annars är det ganska coolt. Den har ju också den här AR-emoji, vilket gör att man kan ta kort på sig själv enkelt, och så gör den en emoji-gubbe av den bilden. Så här är min bild, jag vet inte om ni ser den. Så kan man skicka den i meddelande, man kan spela in sekvens lite Apples emoji där när man talar. Funkar inte lika bra med face tracking där med munrörelser och ögonbryn, men fortfarande ett bra steg i rätt riktning. En annan grej jag är imponerad av, det är då Bixby Vision, som man då kan gå direkt genom kameran eller också då en genväg, vilket då gör att man kan översätta liksom texter. Om man har en meny på ett annat språk, så filmar man bara den och så översätter den liksom direkt i kameran eller på bilden just texten, och ersätter den texten med mot sitt eget språk liksom. Vilket jag har en video om, så kolla jättegärna in den, väldigt imponerande. Även då att den kollar av platser i närheten genom att kolla genom kameran, så liksom pekar den ut och 50 meter åt det hållet ligger en restaurang, bla bla bla. Man kan kolla då vinetiketter. Så man tar upp en vinflaska framför, så liksom skannar den av den och känner igen att då tar den upp all information om den vinet, tillverkar, vilka vindruvor den har, vilka maträtter det passar till och så vidare. Så ja, Bixby Vision har verkligen blivit förbättrad just med tanke på att hitta information om grejer. Men vad kostar den då? Den kostar 8890 release price, ganska dyr men billigare än till exempel iPhone 10 och andra så här riktiga toppklass. Så det är ja, en väldigt bra mobil, men inte jättestor skillnad mot S8. Så om ni har en S8 så skulle jag nog inte säga liksom direkt att det är en behov av att uppdatera. Ni kan hellre vänta då till Samsung Galaxy 10 skulle jag säga, för att få lite mer skillnad där mellan mobilerna. Men det var väl i princip det jag hade att ta upp om den här. Jag tycker den, som sagt, den är väldigt bra. Den är rappmobil, tar jättebra bilder, den har bra ljud, men det skiljer sig inte så jättemycket som föregående årsmodell, tyvärr. Så om ni liksom vill ha en större skillnad, så satsar du istället på Samsung Galaxy S9 Plus. Då får ni en större skärm, ni får större batteri, ni får mer RAM, 6 GB RAM.
Och även då två kameror helt enkelt. För att ställa in lite olika selektiv fokus bland annat i realtid. Så titta hellre på den om ni vill ha en stor uppgradering. Det var i alla fall allt för idag. Jag hoppas ni gillar den. Kolla gärna in mina andra videos om Samsung Galaxy S9. Jag har unboxings, tips och tricks, slow motion och första intryck och så vidare. Så det finns jättemycket att kolla på. Om ni är nya får ni jättegärna prenumerera. Men det var i alla fall allt för dagens avsnitt. Ha det bra så hörs vi in i nästa. Hej då!